Alltså är det måndag? Vad är det för datum? Men Torva, vad säger du? Vad är det för datum? Det är måndag 13 november 2017. Idag så är jag ledig och jag ska städa på mitt rum. Eller plocka undan bara. Fan inte städa. För att jag har fortfarande kvar allting som jag köpt på Geckos. Alltså det ligger i en enda stor hara. Ni kan få se det sen. Sen ska jag handla. För att jag hittade inga julgrejer. Så jag tänkte köra till Rusta, till Dollar Store. Och sen så ska jag handla mat. Så jag måste till Maxi så jag kan kolla där också. Och sen typ Öberg och så kan jag fan ta mig ändå igång. Så det är det här jag menar med att det är väldigt stökigt på mitt rum just nu. Allting bara är slängt. Jag bytte tröja och fått en annan passant till byxorna. Och mamma hade tagit byxorna som jag tänkte ha. Men nu ska jag börja plocka undan här. För att jag kan ta det kvar så här länge. Alltså jag sparar alltid för jag pallar inte städa när jag jobbar. Så då sparar jag det till de dagarna jag är ledig. Och jag är hemma. I bet you think that I should calm down. And that I'm overthinking everything about you. And that we're good the way we are. Så nu ser det lite bättre ut. Har jag fortfarande grejer jag orkar. Jag har ställt i alla fall alla julgrejer här som ska upp för att det är inte jul igen, så jag kan inte sätta upp grejer och sånt än. Men nu så ska jag i alla fall köra och handla. För det är det jag taggar på, det är det som ska bli kul, inte det här Anna. Since I met you for the first time. You know we should work it out. You know we should work it out. Jag hoppas verkligen att jag hittar någon julgrej nu, för annars blir jag fan ledsen. Jag hittade mattan jag vill ha på Rusta i alla fall och lite inslagspapper och sånt. Nu är jag på Maxi. To believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging. And you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. Så nu är jag hemma igen. Här är mattan jag köpte. Den ska jag ta upp. Och sen så är det bara julgrejer här i. Från Rusta. Det står så upp. Och sen så har jag handlat skitmycket mat på Maxi för Tova, Felicia, Hanna och Linus kommer hit ikväll och vi ska äta taco. Alltså jag har alltid älskat Maxi, men jag hatar Maxi nu sen de gjorde om Maxi här i Trelleborg. Jag hittar ingenting, det tar en timme att handla för man springer. Och så har man gått till den här affären som att hitta för mycket bak. Ska jag hittar ingenting, ingenting hittar. Så Maxi suger. Och sen så hittar jag typ inga julgrejer heller. Skitdag. Light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's all me. I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you dig in me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like. Så nu tänkte jag öppna den här. Jag kan visa mer av det jag köpte på Rusta. Jag köpte sånt här skitfint julpapper som glittrar. Så jag köpte två sådana för det var tre stycken för 29. Sen köpte jag ett sånt här vitt med silver på. Och sen matchande snöre. Sen så har jag en sån här liten mini plast julgran. Som jag tänkte ha framme. Så då köpte jag kulor till den. En sån här ljusslinga att ha i granen. Och sen så ska jag ha den här stjärnan på toppen. Men jag tänker att jag kan göra en video. Om jag ska julpynta. För jag vet att många av er tycker om när jag typ inreder och sånt. Så då hade jag kunnat göra en sån video. Så nu har jag äntligen planterat detta trädet. Det har stått skitlänge bara i lite lös i krukan. Men nu
Är du fast? Jag tror att jag ska ta ner den här kartan. Alltså jag älskar kartan. Men alltså jag tycker inte den passar in mer. För jag vill inte ha någon färg. Så jag tror att jag ska ta ner den. Och sen så ska jag sätta om blommorna. Eller blommorna, inga blommor. Växterna lite annorlunda. Forgetting your baby, there's no shame. We'll take it as far as we want to, so listen. Jag har världens största problem. Alltså jag vill inte ha mina spritflaskor framme för att det ser inte fint ut. Men jag vet inte fan var jag ska ställa dem. Alltså jag bara undrar vem jag är. Det är fel på mig. Varför har jag så mycket sprit? Var fan ska jag ha detta? Make me blind. It will always be there. There's no doubt in my mind. You will always be the heading out to see ya and leave the rest behind. Oh, oh, cause you will always be the. Oh, oh, cause you will always. Nu är jag så sjukt nöjd med den här delen av rummet som jag har fixat nu. Alltså. Sitter han längre? Man såg din bil. Bra parkering. Nu ska vi ringa. Kingen i köket. Nej, jag är ingen king i köket. Det är så kul. Vad heter den låten där de skjuter i? Va? Bang, det är typ rap. Och så skjuter de dum dum. Ja, men det var en US boom. Ja. Jag får ha den låten. Jag är helt. Hallå, vad har den här heter? Ja, hela tiden. Hallå. Hallå. Så, nu är klockan 12. Alla har gått hem. Jag är jättetrött. Fan, övertid för mig. Jag brukar inte vara vaken så länge. Så det var allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Och så ses vi i nästa video. Hej då.